45 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Startbilen rullar, klart för start, lopp 4. Och vi har dem cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. 1, Bontoni, det är Gato 2. Wattaril, 3 Odds Quad. Dessa tre kör om ledningen in i den första svängen. 1, Bontoni, det är Gato 2. Wattaril, 3 Odds Quad. Som fjärde nummer 9, Mass Credit. Det är 1, Bontoni, det är Gato som behåller ledningen. Får på utsidan av 3 Odds Quad. Och kampen fortsätter om ledningen in i den första svängen. Så det är 3 Odds Quad. Och Stefan Persson som tar hand om kommandot. För 1, Bontoni, det är Gato 9. Mass Credit. Som fjärde som första häst i andra spår just nu, nummer 2, Wattaril. På gång via tredje då direkt, nummer 5, Lady Larissa, 500 meter, gick på en 10,3. Tredje utvändigt för 6, Surra Pisana. Fjärde invändigt för 4, Osanna Starline i Dennis Rigg som femte häst på innerspår, nummer 8, Chiclet. 900 meter kvar till mål för 3 Odds Quad som har kommandot med Lady Larissa och Johan Untersteiner på utsidan. Wattaril finns som andra häst i andra spår i rygg på ledaren nummer 1, Bontoni De Gato. Tredje utvändigt för 6, Surra Pizzana. Tredje minut 9, Mass Credit. Strax passering 1000 meter med Odds Quad i ledningen. Vi passerar 1000 meter på 1:13,7. Vi har dem med 500 meter kvar till mål 3 Odds Quad. På utsidan nummer 5 är Lady Larissa. Andra utvändigt för 2 Wattaril, 1 Bontoni De Gato finns som fjärde liten lucka ner till femte hästen som är 9 Mass Credit. Vi har dem med 300 meter kvar till mål. Lady Larissa pressar på ledande Odds Quad. Som trea finns 1 Bontoni De Gato brännes utsidan nummer 2 Wattaril. Lady Larissa har kopplat greppet i andra spår för Johan Untersteiner. Via stretchen provar nummer 1 Bontoni De Gato. 50 meter kvar till mål. 50 meter kvar till mål. Och karriärens sjätte seger för 5 Lady Larissa. Description looks so good that it hurts. You're a dime plus 99, and it's a shame. Don't even know what you're worth. Everywhere you go. Då har vi resultatet klart i lopp 4. Här segrade nummer 5, Lady Larissa, Johan Untersteiner. Tvåa blev nummer 1, Bontoni De Gato, Carl-Johan Jeppsson. Och tre blev nummer 2, Wattaril, Peter Untersteiner.
me kvällsegen för Johan Untersteiner när vi med stället Lady Larissa. Du brukar inte köra henne? Nej. Varför då? Pappa brukar köra henne. Har de kemi? Men pappa brukar köra de flesta av Michels hästar i första hand. Sen tyckte jag nu att nu var det läge att hoppa upp. Så jag satt upp mig själv utan att säga något. Hur var det att köra henne då? Det var bra. Det var länge sedan jag körde henne och tyckte för något år sedan att hon var så ruggigt bra i ordning. Jag hade någon V75-lopp och sådär va. Men sen stagnerade helt ett tag och tog ett halvår och gick inte ett steg inte tyckte jag. Utan vi hade några bra förklaringar. Men nu på slutet har hon verkligen rycka upp sig igen och visa att den är riktigt, riktigt bra form och utvecklas och tåligare tuffa vägen också. Hur konfident var du när du styrde fram? Ja, jag kände som att jag på pappret tyckte jag hade bästa hästen så jag ville gärna ha tätkänning. Bäst då? Ja, jag tänkte kan lika bra hända om hon får smyga mig i ryggen tror jag också. Men jag hade en feeling, jag var 1600 och hade det varit 2-1 så hade jag nog haft ett helt annat upplägg. Du har nog suttit kvar, han har anrejt det jag satt helt enkelt. Men du tänkte att nu vill jag gärna låta henne springa i lite i sitt tempo och liksom inte bråka med det för mycket och ska hålla på lite fram och tillbaka i spåren eller inte. Så att, jag tyckte jag rundade fram direkt när den blir lite stilt här ut första långsidan och hoppas att jag har bästa hästen och då hade jag idag. Grattis. Tack så mycket. Johan Untersteiner, Lady Larissa. Into socks, but she doesn't know.